Sundsvall! Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av The Sims Mobile-serie som jag har skapat här med Yesenia Khan. Jag tror jag kommer börja kalla henne Jessie eller någonting, kanske. Och i förra avsnittet så märktes det inte, men jag upptäckte alltså att min telefon inte bara spelade in spelljudet som jag trodde att det gjorde, utan den spelade in när jag satt och åt knäckebröd och annat och skrek på mitt barn som hoppade i sängen och sådana där grejer på kvällen. Så jag gör voiceover och det kommer inte vara något spelljud alls. Men i alla fall. Ja, så Yesenia, eller Jessie, har ju då börjat med att städa undan i det här vardagsrummet och säger, åh, kolla, jag har en soffa. Första möblen heter det på svenska. Första möblen. Nu ska vi ha tricks till. Ska vi se om vi hittar en till möbel. Kolla, jag tänkte att det skulle vara tv-bord och så har jag varit tvn. Men det är väl bättre att ha ett bord med stolar. Yesenia, hennes namn låter lite ryskt tycker jag. Jag vet inte. Men hon bestämmer sig i alla fall för att det är viktigt att ha ett badrum. Man kan alltid sova på soffan. Det vet vi från vanliga Sims. Men däremot om man inte har ett badrum så kommer man kissa på sig och vara smutsig eftersom man inte har en dusch. Det var så jag tänkte här. Så därför måste vi fixa det först. Och här får man då inte välja någonting verkar det som. Jag undrade så här, får jag välja något eller? Jag vet inte. Man verkade att det skulle, man skulle ta de här sakerna. Så det gjorde jag och jag bestämde mig för gul som typ accentfärg. Det skulle passa bra i Yesenias lilla badrum. Och även här så tycker jag att, alltså, ja, det är inte helt så här fantastiskt jättebra kontroller, men det funkar. Förvånande nog liksom. Sen så kan jag känna så här att det är ju inte fritt spel i det här alls nästan. Det är så här, man får göra några val och sen är det liksom så här, ja, då ska du göra det som du nyss valde så bra som möjligt. Så att till exempel inreda det här badrummet då, vilket är ganska så här, ja, du får ju typ välja färg. Fantastiskt mycket val. Alltså jag tror så här att om man förväntar sig att det här ska vara The Sims fast på mobilen, så tror jag att man blir ganska så besviken. Jag förväntade mig nog inte det. För jag blev inte besviken. Jag blev bara så här, ja, det här verkar som ett mobilspel som är inspirerat av The Sims. Och om man tänker så, så blir det nog mycket bättre tror jag. Så där ja, nu har vi fixat ett badrum. Det var ju bra. Jag är inte så intresserad av att bygga på det där sättet, bara sätta ut saker som man måste göra. Äntligen fick jag hälsa på människor, det var det första jag försökte göra. Och de bara, du kan inte prata just nu. Jag bara, yes! Och då fick jag naturligtvis träffa Bella Goth. Nice. Eller Bella Spök kanske hon heter det. Bella i alla fall. Så det var ju fint. Men jag tror att Yesenia, hon kommer från en ganska rik familj i Ryssland som hade ett stort imperium som tillverkar munkar och andra bakverk. Men Yesenia har känt att hon vill gå ut i världen och skapa sig en egen identitet innan hon åker tillbaka till sin pappas företag och tar över, om man säger så. Alltså hela tiden får man såna där pratbubbleskrammel och stjärnor och massa grejer. Och jag antar att de kommer vara till nytta lite senare, men hittills har jag inte riktigt sett vad det är som händer. För att jag tycker att det är lite så här, klicka här, klicka där. I'm so happy you're turning this house into a home. Yes, jag är också glad att jag gör det. Jaha, nu ska vi gå och skaffa oss ett jobb och Yesenia har ju kunskaper om kaféer och annat, så varför skulle hon inte fara till det här kaféet och säga att det här, alltså vad är det här unlock för free? Kommer jag behöva betala senare eller? Med vilka pengar då? Med spelpengar eller mina riktiga pengar? Är det knasigt? För att det stod ju när man installerade spelet att det innehåller in-game purchases. Yes, they want my money. Of course they do.
Så ja, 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 så vanligt så kommer jag nog inte att ge dem några pengar oavsett. Så att det blir väl till att vänta då, ifall man måste vänta på att saker ska, eller så får man väl jobba för det, eller så får man bara sluta spela spelet för att det inte är kul. Jag vet inte. Men Jessie håller i alla fall på och jobbar här. Hon ska göra kaffe, tror jag. Nu jobbar hon sitt första skift, naturligtvis, på en gång. De bara, ja, vad bra att du kom, för att vi öppnar nu och vi behöver liksom hjälp här. Det är knasigt. Det är fullt med folk och ingen som jobbar. Förutom den här killen som står och gnor på det här bordet i 7 år. Han är inte en speciellt bra anställd. Ja, jag är färdig med att prata med Derek. Jaha, okej. Okay. I'm done talking to you. Alltså det här spelet, om man börjar tänka på vad de faktiskt gör, så är det lite roligt. Vad stod det där? Det stod att hon kunde göra det själv, men det går fortare om jag hjälper till. Okej, okay, ja. Jag hjälper till, hur då? Ja, men man trycker på de här stjärnorna liksom. Och så får man såna här rosa stjärnor som bara ramlar ner. Nice job! Workshift rewards! Hej och hå! Kolla vad mycket såna här portföljer jag fick. Och då blev hon på en gång promoted to barista eller någonting. Jag undrar om vi fick en massa pengar också på något sätt. Det brukar man få när man jobbar. Det tycker jag. Vad gör de nu? Oj, vad mycket de pratar. Pratar de eller tänker de? Jag fattar inte. Ja, jag tror att de pratar. Hon sa någonting om att det var fint att höra. Så att hon verkar ju gilla sin chef där, hörru du. Nu har vi låst upp ett kylskåp, en mikro och en kaffebryggare som vi kan ha hemma då, kan man förmoda. I would guess. Nu kan du studera latte art om du vill, hörru du. Och verkligen, det är ju jättebra. Men det lärde jag mig hemma i Ryssland, så jag kommer typ rocka på det, bara så du vet. Men nu tänker jag åka hem, hej då. För nu är det här avsnittet alldeles slut. Och vi ses i nästa avsnitt när någonting annat kommer att hända. Ha det så bra så länge, hej då.